Jönköpings fyrisår. Jag kommer hem igen, hem till stugan och ett vän. Jag har ett hjärta som slår för Sirius. Jag har ett hjärta som slår tålmodigt år efter år. Drömmar om blåsvarta mål nere längs Fyrisån. Jag kommer hem, hem igen, hem till stugan och en vän. Jag har ett hjärta som slår föränder svarta och blå. Halsduken är alltid på, sommar, höst eller vår. Jag kommer hem, hem igen, hem till stugorna igen. Jag har ett hjärta som slår för Sirius, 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 Sirius. Jag har ett hjärta som tålmodigt år efter år. Drömmar om blåsvarta mål. Det är tacksamt att stå inne, även om prognoserna sa ju regn idag, men än så länge håller det uppe. Vi har en gäst idag som är Sirius tränare, Henrik Rydström, och han kan ju allt om Kalmar också, så han får täcka upp. Så vi har bara en gäst, han gillar att prata, vi gillar att prata, så vi tror att det blir bra idag. Absolut, vi fyller ju programmet med annat också. Vi har lite tittarfrågor och lite olika. På tal om det, du kanske vill dra tittarfrågan så vi får in mycket. Ja, men absolut. Det är länken, Menti-länken till tittarfrågan ligger högst upp i chatten här på YouTube-sändningen. Och
Vi har ju nästan lite, det pirrar till lite, nästan unik konkurrenssituation på en position, på många positioner, men framförallt på höger backe / vingepositionen. Så då undrar vi, vem föredrar ni på den positionen? Och då har vi slängt upp fyra alternativ. Det är Kalle Larsson, det är Johan Karlsson, det är Adam Ståhl och det är Simon Gevert. Och så kan man väl säga vem man gillar bäst. Kanske inte vem man tror ska starta eller så, utan vem man föredrar på den positionen. Mm. Så gå gärna in på Mentilänken och tyck till, och så får vi se vem som är Sirius-familjens favorit just nu på den positionen. Mm. Ja, men kul med match här igen. Tätt på torsdagsmatchen. Mm. Stockholmsveckan som vi kallar den är över nu då, med Djurgården AIK. Ja. Vi struntar i Djurgården tror jag och pratar om AIK-matchen. Vad är dina intryck där? Framförallt väldigt skönt. Man var ju orolig efter Djurgården att så här, jaha, var det slut på det roliga nu? Där man inte kände igen Sirius spelmässigt. Och även om det var en ganska seg, ganska chansfattig match mot AIK, så kände man ju igen Sirius spelmässigt igen. Som det bolltrillande laget. Så det var i alla fall för mig lite grann att andas ut, att känna att så här, ja, men det var en jävla nitlott mot Djurgården, men det var inte så att vi har tappat allt. Vi har fått vänja oss vid att se den här säsongen. Det är ju häftigt att vi tillåts ha 67%, eller att vi tar 67% bollinnehav mot ett av seriens formstarkaste lag och liksom rikaste lag, och det, som vi också haft problem med tidigare. Sen kan man alltid önska mer i form av målchanser, men jag tycker att vi får AIK att se ganska taffliga ut. Mycket felpass och ut över sidlinjen och få chanser för dem också då. Mm, ja, det är helt plötsligt liksom lilla Sirius ändå i sammanhanget spelar ju bländande fotboll. Bollinnehav trillar, de kör ju kvadraten runt AIKs mätta stjärnor, men det är ju också, man får inte glömma, det är landslagsspelare, två stycken startspelare i landslaget som de ställer på banan, och som du säger, de ser ju ut som ett riktigt grisgäng som satsar på långa inkast och fasta situationer liksom. Då är det ju kul att heja på Sirius som försöker göra något konstruktivt och kreativt med fortsatt, sitt bollinnehav. Fortsatt ganska skral poängskörden då mot Stockholmslagen. 5 poäng av 18 möjliga då i år, där vi kan göra bokslut där. Vad är det som saknas där? Är det hjärnspöken, eller vad är problemet? Nej, men de är ju tunga många gånger, och sen som du säger lite grann är inne på också med ekonomiska resurser. Alltså det finns ju en annan spets, och det har vi ju pratat många gånger om den här säsongen, att Sirius har ett fantastiskt spel. Sen saknas det lite både eget och i motståndarnas straffområde i den lilla sista kvaliteten, och det kanske är någonting man får. Vi såg ju AIK hade ju liksom ingenting här senast, och sen från hux flux ingenstans så har de en 18-åring som får iväg ett skott, och det segnar ner och är liksom millimeter från att gå in, så de behöver inte så mycket. Och det är ju surt såklart, men det är ju också någonstans, vi pratar så mycket näringskedjor och sådär, men det kostar ju kanske med den lilla kvaliteten, och där har ju Sirius en bit kvar upp till de största klubbarna i Sverige. Men den här säsongen är ett stort kliv. Det är mycket att ta med oss, absolut. Vi brukar titta på tabellen. Den är ju komplett nu då, 25 omgångar. Se om vi får upp den där också så ni ser. Men vad, liksom 36 poäng nu då. Lever Europa-drömmen som vi pratade om här för 2 veckor sedan? Eller vad är vi i den? Det är 15 poäng kvar att spela om, och Sirius ligger ju 4 poäng efter en hel radda lag. Så det är klart att det är möjligt. Sen är det ju också en hel radda lag. 4 poäng upp till ett lag är ju lättare än att gå om 4 lag. Samtidigt, nu ser man att de 4 lag som ligger precis före Sirius i tabellen just nu, de möter varann i den här omgången också. Nu kommer jag inte ihåg vilka som möter vilka, men Hammarby, Häcken, Norrköping och Elfsborg möts. Så jag menar, några av de lagen kommer ju tappa poäng redan den här omgången. Så skulle Sirius ta en 3 idag. Det är inte så att man... Vi är inte fast i något hopplöst mittens rike, utan det finns ju fortfarande möjligheter att plocka uppåt. Kalmar idag då. Vi har ganska jämnt om man tittar på inbördesmöten. Var någon som kommenterade här, såg jag i något forum, att den statistiken är inte intressant. Nu är det nya förutsättningar, men jag tänker mer vad som sitter i huvudet på spelarna och vad man har för minnen så att säga. Så har vi ju vunnit 3, förlorat 3 och 2 avgjorda då. Inbördes. Och förra året, för nästan exakt
dagen ett år sedan. 2 november förra året så gjorde vi en bra match här hemma då och vann med 3-0. Sena mål Haglund och Mo och Acke tror jag gjorde mål också. 1-1 i våras. Vad har du för liksom känsla? Har du också hunnit lyssna på Folktribunalen, supporterpodden? Där pratar de om den historiken. Tänkte vi skulle credda dem i det. Exakt. Alltid när någon nämner något vi har sagt här och inte ser att det var vi så blir man lite sur. Så jag tänkte big up till den podden. Mitt starkaste minne är väl 2017 kanske när vi var på hemmaplan och mötte Kalmar i Gävle på Gavlevallen eller vad den heter, arenan där uppe. När gräsmattan här var för dålig. Då vann Sirius med 3-0 och det var en sån här chock i att så här, just den våren var de ju också spelade väldigt bra, men att Kalmar såg oerhört bleka ut och man tänkte att är det inte större nivåskillnad med allsvenskan? Men nej, alltså när du säger de siffrorna och statistiken, mina minnen är ju att Sirius spelar mycket bättre än Kalmar. Jag menar matchen i våras också 1-1, Sirius ledde, de kvitterade 81 på någon fast situation, gissar jag, något långt inkast eller hörna eller något sånt där. Så jag menar, det är ju fantastiskt att kunna stå och säga att spelmässigt så är Sirius en större klubb än Kalmar just nu. Men på tal om Kalmar då, nu har vi ingen gäst från Kalmar här idag, så att du får ju du får ju ta Kalmar snacket också med bottenstriden. Ja, men jag såg senast, eller om det var senast, jag såg när de mötte Falkenberg. Det finns ju en tjusning att titta på sådana här matcher när det smyger sig, desperationen börjar smyga sig på och det ligger liksom ett tungt ångesttäck över matchen. Och det kan vara väldigt kul att titta på när det inte är ens egen ångest. Ja. Sådär. Men det var två lag som hade väldigt tufft att skapa något på egen hand. Det var mycket chansspel, långbollar. Å andra sidan har vi sett att det ofta inte passar så bra för Sirius med långa, starka spelare och mycket chansspel. Sirius vill ju ha kontroll, så man får hoppas att det blir en kontrollerad match så att Kalmar inte får den dit de vill med lite kaos och kamp och så. Vi gjorde ju en liten koll här på vad som återstår i programmet för Falkenberg och Kalmar. Om vi nu pratar bottenstrid så är det svårt att säga. Falkenberg har ju lyckats för det, så att säga. Även Kalmar fick ju kvala förra året. Men alla lag slår ju alla lite så i år också. Så att jag kan tänka mig att det är viktigt, eller att det är en fördel att möta lag som inte har lika mycket att spela för ändå när man går in i de här sista åren. Ja, nej, men så är det ju. Och Falkenberg kanske trivs lite bättre än Kalmar med att vara där de är, eller trivs, men bekväma i situationen. Å andra sidan kan man säga att Kalmar kanske trivs bättre än Helsingborg och Göteborg strax ovanför. Så det blir spännande sista 5 omgångarna att följa den bataljen också. Men vi tar in våran gäst idag, Henrik Rydström, som vet allt om både Sirius och Kalmar. Välkommen! Man vågar knappt liksom längre. Jaha, Henrik. Ja, du hörde vi stod och pratade om bottenstriden. Det är ju skönt att vi har en annan diskussion att ta här också. Ja. Stockholmsveckan är över här. Vad är dina intryck från AIK-matchen? Att vi i många bitar gör det bra och spelar på det sättet som vi tycker är Sirius sätt. Aggressiva, pressade AIK. Och sen aldrig egentligen lät dem ha bollen. Sen kan man alltid då, sen vill vi ha mer såklart utifrån klara målchanser. Men där får man ge AIK som försvarar sig bra. I en kombination med att, jag tror vi har stått här några gånger innan och jag har väl varit lite så här, vad är rimligt att förvänta sig av IK Sirius 2020? Tittar man på vad man trodde inför säsongen så skulle vi ju inte vara där vi är och jag tror inte någon skulle tro att vi spelar den typen av fotboll som vi gör. Men det är klart att nu var inte Stefano Vecchia med mot AIK som är väldigt viktig för vår offensiv, men vi behöver utveckla vår förmåga att om jag kallar det så här, förstå vad en målchans är. Vi, mot AIK var det som att vi skulle ha ett öppet läge och det får du inte. Du måste kunna ta de små möjligheterna som finns. Så det klarar vi inte mot AIK, men det kan vi ju faktiskt utveckla. Är det ni har jobbat på? Jag fick en fråga här faktiskt från Hannes Lind Skogsberg på sociala medier när vi la upp om försnacket här. Han är väl ordförande i Västra.
och var här för några veckor sedan eller i somras. Men han undrar då vad ni har jobbat med för att bli effektivare i sista tredjedelen. Och det, vi har ju pratat om det här förut, men du nämner ju lite om det. Är det just att kunna skapa en chans då på en halv chans? Ja, men om vi tittar på, för det första så är ju vi ett av de lagen som har gjort flest mål i Allsvenskan. Nu var det mot AIK som vi inte skapade så mycket klara målchanser. Men generellt så har vi varit duktiga på att skapa målchanser och göra mål. Och det gör vi utifrån metoder som vi, dels vad motståndarna gör och sen så, och det identifierar vi vad de har brister i, och sen så försöker vi då skapa scenarier som vi tror ökar vår möjlighet att göra mål, och så tränar vi mycket på det då. Sen AIK har vi ju inte hunnit träna så mycket, det har mer varit återhämtning. Men det är också så här att vissa bitar som fungerade väldigt bra och var effektiva för oss för kanske någon månad sedan, ja men det försöker motståndare stänga ner sen. Så då behöver vi addera ytterligare saker. Men man kan också ha med sig att generellt är det mycket lättare, eller det går snabbare att sätta en tät defensiv. Det är därför landslag i turneringar så är det liksom fast situationer och koll, liksom ett kompakt försvarsspel som ger resultat. Medan för att vinna ligor eller vara duktiga i toppen på ligor så måste du också ha förmåga att bryta ner motståndare, för det är fler matcher och då kan också träna på de här sakerna, vilket du inte hinner med landslag. Kommer jag få ämnet kanske, men ja, vi tränar hela tiden på det och försöker hitta lösningar och också sätta våra spelare i de här situationerna. Men man kan också ha med sig det här liksom, att tittar man på de som startar oftast i Sirius så är det väl bara Tim och Mo som är, ja, men som har haft en hel allsvensk säsong innan. Acke har aldrig startat en hel allsvensk säsong, Lukas har inte gjort det, Johan Karlsson har inte gjort, alltså det är bara att gå igenom. Steffo har inte gjort en hel allsvensk säsong. Så att för han är det här jättenyttigt att han behöver addera nya saker till sitt spel. Hur blir det när han går till vänster? Hur kan han ta sig förbi motståndaren och ändå komma till avslut? Hur gör han när han är den som får en boll som han ska tajma? Alltså det är sådana grejer. Så det försöker vi förbättra hela tiden. Vi tänkte ha lite Hellborg-tema här nu när det är Kalmar och sådär. Så att vi har lite spaningar där kring Adam. Han, ja, jag vet inte, jag är väldigt imponerad. Han får inte kanske riktigt lika mycket cred som Elias, men han har en otrolig hög passningsprocent. Han är väldigt viktig liksom i balansen där tycker jag, och städa upp hela tiden. Det är inte många felbeslut i matcherna. Samtidigt så tycker vi, både jag och Jocke, vi hade faktiskt oberoende av varandra en liknande spaning, att du ställer hårda krav på Adam. Och sist så var det en situation som vi uppmärksammade när Johan Karlsson kastar inkast, får tillbaka den, spelar direkt på Sigthorsson. Och Adam gör ju det som man, många gånger så säger man så här, ni skulle ha kapat honom tidigare. Han sparkar ju ner honom och självklart blir det en farlig frispark, men det är också millisekund beslut att ta det, imponerad av, och då blir han utbytt direkt. Det var inte därför han blev utbytt. Nej, men du var inte nöjd med att vi tar på en frispark. Ja, där var jag missnöjd med Johans passning. Ja, det var Johan. Ja, nej, Adam gjorde det väl helt okej där. Men jag tror generellt så, om du frågar Adam, eller ni frågar Adam, så tycker han att jag är jävligt hård mot honom. Och det är jag ju. Det är ju liksom, de skojar väl att det är som att han är min son i laget. Tim hugger mycket på Adam. Men det bygger på att man har en relation sen innan med honom, och jag har haft han sedan han var 15, och det jag vet med Adam liksom har lärt mig att du måste piska fram honom. Han är lugn och så, och fin person, och han, det är lite tjuren färdig, och han skulle gärna sitta och lukta på blommorna och tycka att ja, men de är ju duktiga och de är härliga, och så, men däremot så såg jag tidigt i honom att det finns en eld och man måste liksom få fram den, och det tycker jag att han gör allt oftare nu, och är viktig för vårt spel. Sen är det som du säger, han får inte den uppmärksamheten, och det kanske han inte ska ha heller, va? Men, Nej, men jag tänker från ditt perspektiv, du är ju tydlig mentor där och som sagt har haft honom länge. Är du extra hård då mot honom? Ja, det som var? Ja, men det är jag ju. Och det bygger just på det att han vet också. Men det är några stycken spelare i Kalmar idag som jag också har haft, så
du bygger upp en relation och då kan du vara jävligt hård mot dem om du sen också visar den andra sidan och är tydlig med varför du reagerar. Men med Adam så har jag är övertygad om att det är en del i varför han också presterar. När han inte har det över sig så sätter han sig gärna under eken och luktar på blommorna, va? Men hur lik liksom en 21-årig Rydström 97 är Hellborg då? Det finns ju inte så mycket rörliga bilder från den tiden. Jag kan berätta för dig. Exakt. Nej, men Adam är ju kanske det jag hade hoppats att man skulle vara mer, eller jag kanske såg mig som passningsskicklig men aldrig fick utrymme för det. Däremot så vill jag att han ska addera några av de sakerna som jag var bra på, att liksom vara cynisk i rätt läge, att kunna få övertag på motståndare, inte bara genom hur man flyttar bollen utan att man också är stark. Och han har ju fysik också, så att han bör kunna bli väldigt, väldigt bra på sikt, även om vi är nöjda med det han har givit oss. Han spelade Division 1 förra året liksom, så han är en av de som inte har någon erfarenhet över tid i allsvenskan, så för han är ju varje match någonting han läser. Ja, men det är bra. Jocke, du har ett komplement där på den. Ja, jag ser också att tiden drar iväg så jag kan ta den lite snabbt, men det är lite intressant nu ni är inne på liksom. Vi pratade med Kim Skoglund som vi hade expert här inför förra matchen också om dubbelbytet mot Djurgården, och det kanske, alltså jag och Martin har ju aldrig ägnat oss åt elitidrott. Vi kanske är lite för mjuka här, men vi har ju pratat med dig några gånger här. Du pratar mycket om mod i beslutsfattandet och sådär. Mm. Finns det någon chans, om du ska vara lite självkritisk, att det blir kontraproduktivt i att ett sånt dubbelbyte, du blir arg på sådana misstag, att man till sist tar bort ett visst mod? Eller? Ja, vi vet ju inte hur snacket går utanför. Jag förstår hur ni tänker. Det tror jag det blir om jag inte är tydlig mot spelarna varför jag är arg och varför jag reagerade och varför man gjorde dubbelbytet. Och anledningen mot Djurgården var att vi var så oerhört fega. Vi var allt annat än modiga. Jamie sprang och gömde sig och vi ville inte att han ska gömma sig, och Kalle backade istället för att kliva, och det gjorde Acke med, men Kalle fick en varning och då blev det han som rök, och sen har ju vi pratat med Kalle och jag tror att han förstår. Och det gör jag med gruppen med. Där hade jag inte förklarat det, då tror jag också att det blir, då kan jag stå och prata om mod i all evighet, och så om inte jag efterlever det sen i mitt ledarskap så spelar det ingen roll. Men jag, det, och det är likadant med Adam, jag tror att, eller jag är rätt övertygad, antingen är man övertygad eller inte, jag är övertygad om att spelarna fattar varför jag blir arg, och jag blir arg när de inte gör de sakerna vi kommit överens om, och det är att kliva mot motståndarna, det är att vara spelbar. Sen får man vara rädd och nervös och orolig och tänka, fan, jag kanske blir körd här. Ja, fast du ska kliva. Jag kanske tappar bollen. Ja, fast du ska vilja ha bollen. Nej, det var de sakerna vi inte såg i laget, och då var vi tvungna att ändra formation, och sen blev det de som fick offras, tyvärr. Mm. Nej, och det är ju rimligt. Du blev hyllad av Kim. Han sa, det ska man kunna ta på elitnivå ja. Också, men det är skönt att höra att ni pratar utanför ja, det. Det gör vi. Stackars Jamie. Ja. Men vi skulle vilja höra startelvan då, på tal om liksom uttagningar. Ja, precis, vi har Lukas i mål och sen har vi en backlinje med Kalle, Tim och Jalle och Acke. Jag är alltid lockad att säga Kalle, Knatte, Fnatte, Chatte, alltså Kalle, Jalle, Julle. Ja. Men Kalle, Tim, Jalle, Acke och sen tre centrala spelare med Adam, Elias, Nahom och sen Steffo, Mo och Sugita där framme. Mm. Har vi någon tittarfråga? Ja, de skriver här bra frågor. De är inne på också hur Sirius skiljer sig som arbetsgivare jämfört med Kalmar. kanske får vara ett eget program. Ja, nej. Alltså jag fattar, det är en grej där. Ni vet att jag är transparent, så jag stod och pratade med Nanne länge nu här nere. Han hade väl tackat nej att vara med här, men han fokuserade på att prata med mig. Jag menar, för mig är det liksom inget, det är inte jag som har något mot Kalmar FF eller Kalmar FF något mot mig. Jag var där 25 säsonger. Jag tror nästan alla som är 25 säsonger till slut, så antingen så skrumpnar du själv eller så tröttnar man på en. Jag är imponerad att Kalmar FF, att det tog 25 år innan de tröttade på mig. Så, och Nanne har jag så jäkla mycket att tacka för, som han har gjort för mig. Och sen så att han,
det var lite det här, jag var ju hans Adam Hellborg, det var ju mig han blev förbannad på hela tiden, men jag spelade ju alltid också sådär, så att det är noll prestige för mig i det här. Jag vill att vi ska spela vår fotboll och göra det jävligt jobbigt för Kalmar, men that's it. Mm. Ja, men det är bra. Vi ser fram emot att stå här och snacka med dig innan alla matcher. Det är 23 år till nu. Nu har jag varit här i 2 år nu. Ja, men exakt. Ja. Annars ålder kanske. Nej, men det är bra. Men vad är det någon särskild liksom gameplan när de är ute och värmer upp? Ja, men det ni sa innan jag kom in, alltså det är ju, alltså Kalmar spelar ju en väldigt ni pratar om liksom kaos och det är lite så, det är svårt att säga att de gör de här sakerna hela tiden, utan men deras ambition är ju att snabbt ta sig uppåt, och det gör de många gånger med en längre boll, och det är ett spel som vi behöver utveckla, så man, det är skitbra träning för oss då, om vi pratar i de termerna, även om det givetvis är på blodigt allvar. Men för att man kan titta på den här matchen isolerat, och sen kan man titta på det ur ett längre perspektiv, vad behöver vi förbättra för att bli bättre, så är det att kontrollera de här matchbilderna på ett bra sätt, genom att vi vinner duellen, vi vinner andra bollen och sen flyttar vi den, så vi inte hamnar i massa närkamper och dueller. Även om vi ska vara bra på det också. Och det är vi på Adam Hellborg till exempel. Han har ju fysiken, så han ska vinna dueller. Elias ska vinna dueller och inte peta med tårna och sådär. Så, du har väldigt stort steg framåt med återerövringspressen mot AIK. Att vi störde dem väldigt mycket direkt och lustigt peta ut en tinkast flera gånger. Ja, precis. Så. Och det är viktigt att vi är där idag också. Så. Ja, men bra. Vet du hur de startar? Är Fröling med från start? Fröling är inte med. Jag tror inte han är med i truppan. Och Victor Elm är inte med. Så de har väl satt upp det som ett 4-3-3, men vi tror det är ett 3-4-3. Så. Men ja, det blir tufft. Vi håller tummarna. Tack för att du kom hit och snackade. Lycka till idag. Tack. Ha det så bra. Hej. Hej. Ja, nu kommer frågorna alltid här på slutet. Ja. Det är mycket funderingar kring Henriks bostadssituation i Uppsala. Men vi vet att Theo har erbjudit sin soffa om det inte skulle lösa sig. Så. Ja, men alltid kul att prata med Henrik också. Han är ju han trivs ju med tillvaron här, verkar det som. Han är en citatmaskin. Nu var det bara en match i torsdags, men Fotbollskanalen lyfte ju liksom ett par tre citat där från matchen. Det kan man också lyfta som en intressant aspekt av ett ungt utveckling var Sirius mycket. Alltså det här med att tränaren tar den typen av rubriker och laget kan få vara en enhet och sådär. Kan vi ta i nästa program kanske? Titta fråga. Ska vi kika? Ja, absolut. Du startar Kalle idag, fick vi höra igen. Men vi kan ju kolla vad är tittarna för idag. Jag ska bara refresha här för att se. Det har kommit in några röster. Jag håller mig anonym och objektiv här. Men jag har lagt en röst. Vi har då alltså så mycket som 58% som väljer Kalle Larsson på högerbacksplatsen. Och 28% Johan Karlsson, 11% Adam Ståhl och 3% Simon Givert. Givert har inte spelat så mycket, ska vi säga. Fick ju den här speciell säsong för honom. Men Kalle Larsson som startar idag, det är som att tittarna har fått vara med och välja dagens startelva då. Vi sa det till Henke här innan. Vi kan ta åt oss cred. Nej, men Kalle trotjänar, han har ju just skrivit på för 3 år till. Så kul att han får starta igen. Det är tufft att signa ett kontrakt 3 år och sen blir utbytt i matchen efter i 27:e minuten. Men det var han eller Acker då, tydligen, så fick vi höra nu. Och Kalle hade gult, så då rök han. Men kul att se han på banan igen. Acker har ju fortfarande gjort alla minuter, det är ju häftigt tycker jag. Ja, som sagt, exakt. Han har inte gjort en hel säsong innan, nu kan man verkligen säga det. Än så länge. Jag tänkte kort att vi skulle, när man har haft lite höstlov här, så lyssnar man ju på, som sagt, både podcast och läser allt som finns att läsa om Sirius och matchen där i torsdags. Såg du det här D-play-programmet Högsta domstolen med Jonas och Jonas? Nej, jag har inte hunnit se det än. Jag konsumerar mycket kring Sirius och allsvenskan, men den har jag inte hunnit med än. Det är säkert flera av tittarna som också har kollat. Jag tyckte att det var ganska kul, ganska nördigt och lite pajigt kanske med såna här långa peruker i vignetten, men också mycket utbildande. Alltså att man får lära sig en hel del, och man inser ju, jag har ju själv spelat fotboll, men det är några år sedan,
att man ändrar reglerna hela tiden. Till exempel med fördel, och som vi hade några situationer mot AIK, fick man lära sig att om de ger fördel så ger de inte längre varning i efterhand. Det har man ju irriterat sig på. Det var ju någon som försökte sparka benen av Sugi där och fick en fördel. Så att om man inte får fördelen och de pratar om några sekunder, då tar de tillbaka frisparken. Men det blir inte det här att man varnar när vi nästa inkast. Som det var tidigare. Och även med målvakter och straffsituationer som är säkert 50-55 minuters program. Det har ju varit mycket domardebatt. Vad har du för take på liksom domardiskussionerna som har varit? Vi tittar ju på många matcherna här ihop, så det blir fel av mig att säga att jag bryr mig inte så mycket på domarna. Så låter det inte under matcherna. Man är ju ganska reaktiv och tycker att det är orättvist och sådär. Tycker ändå att det är mycket diskussioner och konspirationer. Skulle du fråga supportrar för alla allsvenskans lag, så tror jag att alla lag skulle säga att de är missgynnade av domaren. Och då är det ju kanske också supportrarna är det fel på, inte bara domarna, är väl min take lite grann. Men det är klart att man irriterar sig. Som lite mindre klubb har man ju ofta en känsla av att de större klubbarna har en fördel, men de tycker ju tvärtom. Så det är lite intressant, men jag tycker generellt att det läggs för mycket fokus på domarna och pratas om låg nivå och sådär. Men man är ju besviken när det inte går som man själv vill, och man tycker att de ska skydda våra tekniska lirare, att det ska löna sig och vara ett spelande lag och sådär. Men ja, jag tycker generellt mycket fokus. Sen kan man ju irritera sig på enskilda beslut, men det är också svårt att älta i all evighet. Ja, men oavsett vad man tycker om Twitterstormar från Simon Tern och så vidare, så kan jag rekommendera det här programmet. För jag lärde mig ett par liksom, eller fick förtydligande på hur man tänker som domare. Och vi fick också några liksom, vad ska man säga, jag fick cred för att Steffos utvisning var ju felaktig, tyckte Jonas. Ja. Två straffar där mot Helsingborg som vi skulle haft, och den straffen vi fick var ju mer tveksam då på hans situationen där. Så jag kan rekommendera, om man vill lära sig mer av kunna skrika på rätt domslut så att säga, så kan man titta på det. Till skillnad från mig då, som skriker i blindo. Och så du bara får det i läxa helt enkelt. Ja, absolut, jag får kolla. Bra. Vi fick ju lite frågor faktiskt på sociala medier innan. Jag tycker att det är väldigt kul. Nu kom ju inte Ove, så att vi hade väl tänkt ställa något till honom. Så att om du kliver in i Oves roll då, så var det en fråga som lät så här. Wow. Från Peter Levin 52. Ja. Nästa säsong undrar han då, vågar man värva? Och vad händer med Kebba och Kennedy? Ska jag? Nej, men jag tänker värvnings... Liksom, är du en sån som stör dig också på att klubba värva nu, trots att det är osäkert med pandemin och liksom hur ska vi tänka? Ja, det kan man ju störa sig på, men Sirius värvar väl smart, och det tycker jag att vi ska fortsätta göra, och gå mer på välscoutat från divisioner underifrån än att lägga miljoner på namn. Nu har vi gjort det en gång den här säsongen på Sugita med externa finansiärer, och det kan det ju finnas diskussioner om, absolut. Men våga satsa, men smart. Bli bäst, var bäst på det som är gratis, som de brukar säga i Sirius. Ja, exakt. Och sen vad gäller Kebba och Kennedy vet jag inte. Ja. Vad jag ska säga. Det får... Nej, jag ville mer lyfta det, för jag tycker att det är bra att folk ställer frågor. Så att det vore väl jätteskönt om det blir en lösning där båda parter är nöjda. Och då tror jag kanske inte att det är tillsammans. Men det vet inte jag någonting om, ska jag passa på att säga. För jag är inte Ove. Nej. Nej. Nej, det är bra. Ja, vi ska väl runda av. Ja, det är snart dags för match. Ja. Oj. Stort tack för att ni har tittat. Nu är det tyvärr lite sånt här uppehåll igen då, efter den här matchen med hemmamatcher. Vi har väl Malmö borta, och sen är det ganska lång paus till hemmamatch 23 november mot Mjällby här hemma. Cupmatch däremellan också, ska sägas. Just det, BP. BP. 23 där så kommer Jocke vila. Och då kommer vi få in sportkommentatorn Anders Fredriksson, som är mest känd från C-more. Han har kommenterat allsvenskan, tror jag, i 26 eller 27 säsonger, men inte i år då. Så att där kan vi förvarna att det kommer bli ett långt program. Han kommer mycket att prata om. Han är ju på Solvalla varje onsdag som speaker, och sen har han lite andra, kommenterar också hockey och sådär. Ja, kul. Hyfsad ersättare. Ja, det blir kul. Ja. En annan typ av expert, så att säga. Så att det kommer bli långt. Mer neutral kanske. Men stort tack för att ni har tittat, så hoppas vi på 3 fina poäng här om en liten stund. Heja Sirius!
Hjärta som slår tålmodigt år efter år, drömmar om blåsvarta mål nere längs Fyrisån. Jag kommer hem, hem igen, hem till stugan och en vän. Jag har ett hjärta som slår föränder svarta och blå. Halsduken är alltid på, sommar, höst eller vår. Jag kommer hem, hem igen, hem till stugorna igen. Jag har ett hjärta som slår för Sirius, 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 Sirius. Jag har ett hjärta som slår tålmodigt år efter år.